Tjena och hjärtligt välkomna att vara tillbaka då till Lilles mek här på... Ja, jag tänkte väl det. Det kändes som att det saknades något i överläppen. Ja, välkomna att vara tillbaka. Idag så tänkte jag faktiskt att jag har lite såna här små grejer kvar bara att slipa. Jag ska slipa panelerna invändigt. Och även sen har jag även lite småfläckar kvar då på 65an där ute. Sen är det inte mycket kvar nu, så nu börjar det närma sig slutet här så man kan köra ut den till honom där ute så vi kan lacka den. Det ska bli riktigt skoj faktiskt. Jag har sletet här i 3 dagar med den där och slipat och spacklat och slipat och spacklat. Men nu börjar det ta slut på det. Och igår då var jag iväg och hittade faktiskt en röd dörrsida. Så nu är liksom bilen komplett inredningsmässigt. Vi ska gå ut och kika på de grejerna jag hittade. Eller fick tag i. Riktigt skönt. Riktigt gött var det i alla fall att få ut den. Tänkte vi ska ta en liten kik här i bagaget. Tada! Härligt! Kolla! Här har vi en röd och fin dörrsida. Den ska bara tvättas. Här har vi en. Saknas ficka dock, men vad gör det? Den ska vi ha i alla fall. Den tar vi, sa polisen. Nu ska vi se. Sen har jag handtag. De ska vi också tvätta. Så vi har 4 skruv. Där har vi 2 skruvar till. Även de här distansbrickorna till fönstervevar. Och kromsarger och de man låser lamporna med. Vad hade jag mer? En gummibälg. Och en brandsläckare behöver vi inte ha med oss. Men jag ska ta den panelen i alla fall prio 1 då. Eftersom den här måste vi ju slipa. Så jag ska rugga upp ytorna på den här och så... Det får vara öppet där så länge, så går vi in till 65an nu. Jag ska hämta den andra panelen och... Så. Och här står han ju då. I sin fulla prakt. Faktiskt. Riktigt skönt. Så. Här står han. Det är nästan... Jag blir nästan lite sugen på att klicka dit den. Jag blev faktiskt sugen. Ursäkta mig. Jag har en klämma kvar där. Så. Så. Jag satte fast den klämman där uppe. Sen har jag nog fler sådana klämmor. Det här kommer bli skitbra faktiskt. Jag sätter dit den. Jag gör inte det. Så. Jag behöver ha fler sådana klämmor. Sen har jag ju den. Och det är ju till den andra sidan. Och sen har jag den. Sen har jag de 2. De ska jag slipa av. Så att de är färdiga. Sen gick jag runt och letade lite på min logo efter lite kofångare. Det hörnet är ju bättre. Och det hörnet där borta är bättre. Mittendelen är okej. Sen har jag även hittat det fram också.
Så han är så gott som komplett. Riktigt gött. Så att hade jag kunnat nu så hade jag lagt in de här i blästerskåpet och blästrat dem, men de får inte plats i mitt blästerskåp. Det gör de faktiskt inte. Det är lite synd. Annars hade jag nog blästrat dem. Men jag får köra med slipmaskin. Får jag göra. Alltså den här konstiga. Man har någon konstig sån här rethosta. Den har varit hur länge som helst. Jag vet inte riktigt vad det är för något. Lite 320. Och så kör vi av den. För den ska ändå så få slipgrund. Så bara starta kompressorn. Då behöver vi faktiskt bara rugga upp ytan lite. Sen har vi ju den gummibiten, den tar vi bort för jag sätter dit nya. Och den knotten där. Den här måste vi ta bort. Annars så blir det svårt för mig att slipa här. Men lite vrånga och få till de här. Så ja, där kommer man. Så. Jag ska ju bara rugga upp ytorna som sagt. Så får jag ta och handslipa det. Oj, oj, oj. Jag tänker jag spar på mina krafter när det gäller att slipa med slipmaskin. Jag klarar av som sagt max 10 minuter eller? Med en slipmaskin. Sen har jag ingen känsel kvar i händerna. De är väldigt dåliga just nu kan jag säga. Det blir värre och värre. Jag tänkte jag förbereder så mycket som möjligt då när man liksom ska komma ut och lacka sen. Det kan vara rätt så gött att bara släppa det. Blir det inte så mycket för att ta tag i där ute sen.
Då har man förberett. Det är lite som på tv, du vet. Man gör ordning allting. Och sen när allt är klart, då filmar man. Och lite viktigt när man håller på och slipar så här med ett vanligt slippapper. Det är att trycka inte med fingrarna så här. Alltså på varje punkt, för då får man en grop. Utan låt pappret jobba. Jag brukar liksom bara låta pappret och handen röra sig liksom. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men så fort man liksom trycker med fingren så här och drar, då får man liksom en fåra ner i själva i färgen. Speciellt om det är så att man säger, här har det varit ett lim, säger jag. Det här får jag nog ta med en stålborste sen och så jag kan få bort det där. Det är viktigt i alla fall att man inte gör så. Så låt pappret jobba. Sen formar ni bara hur det ser ut. Jag är ingen slipexpert eller överhuvudtaget. Men jag låter liksom pappret jobba. Och ju längre slipdrag man gör, desto bättre är det. Och det är ju så att vi kommer lägga på slipgrund på detta. Och den är ju en tvåkomponent. Typ epoxy. Fast inte epoxy då. Så. Sen har jag bara kanten där. Men det ska jag köra med en stålborste där. Och innan man slipar så ska det ju helst då vara rent och snyggt. Man klarar av rätt så mycket faktiskt. Ja, jag byter papper för de här. Men det var inga bra, de här papperna. Det kostar en del att lacka om en bil, om jag ska vara ärlig. Det är inte gratis. Bara man tänker liksom på vad bara slippapper kostar. Och spackel och allt sånt där. Det kostar en hel del faktiskt. Jag brukar köpa slippapper, alltså billigt slippapper. Till exempel ifrån Amazon eller Temu och sånt där. Där köper jag mina slippapper. Jag kan ju köpa jättebilligt, men sen är det att det är liksom ingen kvalitet på det, om man säger så. Så bara ställa in hastigheten på den här. Så att då kommer de här få en ljusblå ton. Så. Nu börjar jag faktiskt känna lite i mina händer, så då får jag gå tillbaka på
papper igen. Och anledningen till att mina händer är så dumma vid mig, eller dumma, men jag jobbar ju som det har jag sagt förut i någon video, men jag jobbade som båtbyggare i ett antal år. Och då jobbade jag faktiskt med en tryckluftshammare som var sen 1700 kallt, lite så. Men då fick jag köra, jag fick slipa, eller jag fick nita med trögbult. Fick jag göra. Och då körde jag faktiskt med en tryckluftshammare då som var som sagt väldigt gammal. Och då slog jag sönder mina händer faktiskt på den här hammaren. Och sen gjorde jag en operation för karpaltunnel då. Men sen kom detta tillbaka då 2021 igen. Och det är ingen idé att de opererar mig igen, för det kommer komma tillbaka i alla fall. Så jag försöker som sagt undvika så mycket vibrerande verktyg jag bara kan. Men det är inte lätt ibland. Alltså har man ett verktyg som kan underlätta ditt arbete så tar du ju det, naturligtvis det. Men det är dumt utav mig att jag gör det. Så! Nu var den och den klar. Jag ska bara ta stålborsten på den där. Nu har vi någon liten sate här. Aj, så till exempel då. Där sitter den fast nu i mitt finger. Det känner inte ens jag. Jag kände inte det då. Jag bara märkte att den satt fast. Så att, ja, alltså bara... Nej, vi kan ta mitt sudd. Kanske funkar. Då slipper jag göra onödiga repor i det. Då ska vi få batteritorsk också, kände jag. Det tror jag går. Jag tror jag går med mitt Biltema-sudd. Ja, titta. Ha! Det var någon form av kontaktlim. Ja, nu är det borta. Ha! Nice! Det var något sorts kontaktlim, tror jag. Så. Då får vi nog slipa på ett litet, tror jag. Och ni som undrar, så kommer jag icke att åka ner till Elmia i år. Eftersom jag, som sagt, jag har lite att sysselsätta mig med över påsk här. Jag vill jättegärna bli klar med den här bilen. Försöka få så mycket gjort som möjligt här under påskledigheten.
Så. Då drar vi lite här också på kanten. Lite elbow grease på kanten där så blir det bra. Så! Nu är de så gott som klara. Sen ligger ju faktiskt de här ligger också nyblästrade. Så det blir kanon. Så då har vi dem också klara. Och de är klara. Så nu har vi allting biff. För själva lackeringen. Jag såg lite till här. Jag skulle ta i kanten här också. Så idag så får jag bara slipa det sista på bilen där ute. Sen är den färdig. Så! Så då ska jag ta med mig lite sandpapper ut där till bilen så jag har det sen när jag slipar. Så att det skulle komma regn idag, det vill jag inte att det ska göra. Så. Ja, så är det. Så jag får köra en liten kort stund får jag göra nu. Och så slipa de sista 3 fläckarna. Jag tror jag har 3 fläckar kvar. En där, en där, en där. Sen är jag färdig också. Ja, tack för att ni tittade i alla fall på dagens avsnitt. Så får ni se, jag pysslar med allting när det gäller just Amazoner. Sen så har jag rättat till kofångarna idag så jag har dem färdiga sen när vi kommer hem med bilen. Så alla horn och alla bergaren och sånt sitter på plats så kan jag bara liksom hänga dit kofångaren. Kanon! Vi hörs och syns och så får ni ha en underbar och trevlig påskhelg. Så ska jag fortsätta att jobba lite. Ha det gött så hörs och syns vi. Adjö mina vänner. Ja då.